träffarna tar ju upp ett ämne och det är klart att man har en tanke själv om vad det här ämnet betyder. Sen kommer någon med lite nya perspektiv som man kanske inte har tänkt på. Och det är det som är intressant att lyssna på. Både från de som pratar men också de runt bordet som sitter på mycket kunskap. Vi har verkligen skapat nya kontakter under de diskussionspunkter och i pauserna. Sen finns det också tillfällen där det finns anledning att byta visitkort och så. Att man sitter runt ett runt bord tror jag också är direkt avgörande. Istället för att man sitter kanske som en vanlig biosal. Men sen att man börjar med det forskningsbaserade, får faktiskt lite bakgrund och tyngd bakom det man ska prata om. Och sen att man har ett inspirerande kundcase. Superbra. Det främsta värdet skulle säga det är att träffa andra personer som vill tänka utanför sin box och som vill framåt. Jag skulle säga att det är en chans att få inblick i andra branscher på djupet och andra framförallt framgångsrecept som har fungerat. För varje gång så kommer du få någon form av framgångsrecept som kommer göra din verksamhet bättre. Och min roll som jobbar direkt med affärsutveckling för ett helt bolag så är det direkt avgörande. Värdet av ett sånt här nätverk, det tycker jag är just att de flesta människorna har väldigt bra erfarenhet. Man träffar seniora säljchefer, marknadschefer som man kan bygga sitt kontaktnät på. I min roll kan ta stöd i andra erfarenheter och sitta i runda bordets samtal och diskutera samma frågor från helt olika perspektiv. Det tycker jag är det riktigt stora värdet. Man kommer på morgon, det är alltid väl arrangerat. Har alltid varit en fantastisk mötesplats för att bygga sitt kontaktnät och få ny inspirerande kunskap som man faktiskt direkt kan börja använda sig av i sin verksamhet.